Hej på er! Jag här har i gumman som rätt vad det är kan bli liten som en tesked. I kan kalla mig teskedsgumma rätt och slätt. Första gången jag blev liten det var... ska jag berätta det? Det ska jag göra. Det var en morgon och jag hade inte ens stigit ur sänga, förstår du, och gubben min var ute på åkern. Den där dagen, minns jag, hade jag bestämt mig för att städa hela huset. Jag skulle tvätta stortvätt och så skulle jag laga pannkakor till middagen. Jag låg alltså i sängen och så plötsligt... Göta Petter! Var jag liten som en tesked. Jaha, nu när jag har blivit liten som en tesked så får jag rätta mig därefter, tänkte jag. Så tog jag tag i ena kanten av täcket och rullade in mig. Rullen blev större och större och till slut så trillade hela täcket i golvet. Och jag kunde kravla mig ut. Ja, och så var det då städningen. Jag gick fram och satte mig vid råtthålet och pep. Pip, pip, pip. Och när råtta kom fram så sa jag: gör rent i alla skrömslen och vrår, annars skvallrar jag för katten. Och råtta gjorde rent i alla skrömslen och vrår. Sen ropar jag på katten. Kisse! Kisse! Mjau! Ja, slicka alla koppar och fat rena, annars skvallrar jag för hunden. Mjau! Och katten slicka alla koppar och fat rena. Sen ropar jag på hunden. Hör du hund, bädda sänga och öppna fönstret så ska du få ett stort ben att gnaga på. Och när han hade gjort det satte han sig och viftade på svansen så att förstutrappan blev fin och blank som en spegel. Ja, du får hämta benet själv. Jag har inte tid att passa upp folk och fe, sa jag. Och pekade på förstubredan och där låg ett stort ben. Ja, och sen så lade jag börja med stortvätten. Nu var det så att jag dagen förut hade lagt kläder i blöt i bäcken. Men bäcken var nästan torr. Och jag satte mig ner och gnällde. Nog har jag levt både länge och väl, men aldrig har jag sett en sån torka som nu. Kommer det inte regnskur snart så blir det både mässväxt och elände. Så satt jag och sa om och om igen. Till slut, förstår du, blev regnmolnen så arga att de bestämde sig för att dränka mig. Men jag bara satte mig under en växt som kallas för stormhatt. Och där satt jag, hade det lugnt och skönt med det regnet plaska mot marken och tvätta alla kläderna. Sen så satte jag mig och gnällde igen. Nog har jag levt både länge och väl, men aldrig har jag sett en sån ursel sunnanvind som vi har nu för tia. Jag är säker på att om sunnanvinden kom så är inte han kar till att blåsa iväg mig upp i luften fast jag är liten som en tesked. Det där hörde sunnanvinden och den kom. Men då hade jag kravlat mig in i ett tomt gryt där en grävling brukar bo. Och nu låg jag där och såg på när sunnanvinden blåste upp alla kläderna på klädsträcket. Sen så satte jag mig och gnällde igen. Nog har jag levt både länge och väl. Och förr i tia, då var det så att sola brukar titta fram ibland. Men nu för tio har solen mist sin makt, död och visst och sant. Det där hörde sola och den blev alldeles illröd och skickade iväg några strålar för att jag skulle få solsting. Men då hade jag redan kilat in i huset igen och satt och seglade i diskhon på ett kaffefat. Och under tiden torka alla kläderna i solskenet. Jaha, och så var det då middagsmaten. Om en timme skulle min gubbe komma hem från sitt arbete och då skulle det stå 30 pannkakor på bordet och den med basta. Nu var det så att jag redan hade gjort i ordning pannkaksmet i en tillbringare dagen förut och nu satte jag mig bredvid tillbringaren och så sa jag så här: jag har alltid tyckt bra om dig
Och jag har sagt till alla våra grannar att maken till tillbringare finns inte. Jag är säker på att om du verkligen ville så kunde du gå ända fram till den där elektriska spisen och slå på trean med handtaget alldeles själv. Och tänk, det gjorde tillbringaren. Och sen sa jag. Jag glömmer aldrig den dag när jag köpte min stekpanna. Det fanns många stekpannor i butiken, men jag sa så här. Får jag inte den där panna som hänger alldeles ovanför expediten så får det vara. För maken till den stekpanna finns inte i hela världen. Och jag är säker på att om jag råkar riktigt illa ut en gång så kan den panna hoppa upp på kokplatta alldeles av sig själv. Och det gjorde panna. Och när panna var tillräckligt varm lutade tillbringaren på sig lite så att det rann smet ur pipen ner i panna. Sen så sa jag. Jag läste en gång en saga om en pannkaka som kunde rulla på vägen. Det var den dummaste saga jag någonsin har läst. Jag är säker på att pannkaka här i stekpanna kan vända sig själv i luften om den bara vill. Och pannkaka blev så stolt att den gjorde precis som jag sa. Och inte bara den pannkaka. Jag sa det där om och om igen. Och tillbringa vicka på sig och stekpanna frästa. Och innan timmen hade gått så låg det 30 pannkakor på fatet. Och då kom min gubbe hem. Och i samma ögonblick blev jag lika stor som jag brukar vara. Och så satte vi oss bägge två åt. Och jag berättade ingenting om att jag hade varit liten som en attaché.